allihopa och välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute i världen för att dela med oss helt enkelt. Hur mår ni? Vad ska ni göra? Vad kul att veta. Ja, jag mår bra och hoppas att ni också mår helt enkelt i det fina världen helt enkelt. Vad ska ni göra? Lite små hälsningar. Första till Alexander. Tjo Alexander, hoppas att ni mår bra helt enkelt. Allt är bra med dig. Samma gäller Jessica också. Tjur Jessica, hoppas att allt är bra med dig också. Och Mo också. Tjur Mo, hoppas att allt är bra med dig också. Och även Tim också. Tjur Timmy, hoppas att du också var helt enkelt faktiskt. Och vill du ha med dagens hälsning så får ni jättegärna skicka iväg en hälsning eller vara med och skriva i kommentarsfältet. Så ska vi lösa det helt enkelt. Faktiskt. Men det var allt för min nya video. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Så hörs vi sen i nästa video. Bye bye allihopa. Ha en fortsatt trevlig fin dag i njuta av världen allihopa. Hej då.